helgen. Lillördag? Ja. Woo! Och då sitter vi ju på... Nej. Inte just nu. Gör vi inte. Eller? Gör vi det fast vi sitter... Åh. Nej, släpp tidigt. Det beror på. Är det här förfesten innan? Eller är det här på morgonen till och med? I lunch. Det är därför vi tar en fokus. Ja. Och om vi på någon onsdag. Yes. Och det är dags för Fata Morgana Folk. En session dubbelipa. Nej, men det blir ju fel. Nej. Så inte skaka den där nu. Jaha. Fata Morgana är på väg in i ett annat avsnitt, så den kommer den vanliga dubbellipan dyka upp sen. Men idag blir det folk. Det blir folk av den också. Folk av oss. Ja. En, ja som sagt. Vete har vi. Var det 3,5 eller 2,8? 3,5. 3,5, ja. Och de här finns just nu på Lidl. Bland annat. I deras rätt så trevliga... Crafthylla, måste jag säga. Ja, de har bunkrat på sig rätt ordentligt där. Ja, jag tycker de är duktiga. Får med lite... Ska jag ta och hoppa ur snusen en kort då? Den är bra, men den är inte originalbra. Nej, men i en 3,5 så är den rent magiskt trevlig. Absolut. Det är en sån här riktig gräskriparell. Om man har en sån gräsklippare som man får sitta på och åka med, kan man ha den här samtidigt när man kör. Det är nästan okej. Okay. Är den riktigt trevlig? Nej, men jag menar att det är nästan okej att dricka så här starkt och köra gräsklippare. Handjagare? Handjagare kan man säga. Ja, det är okej. Okay. Springa. Äkta tårna bara. Jag springer inte framför handgagar. Ja, du får tillbaka sen för långt. Mm. Ramlar bakåt och sen så klipper man tårna och smalbenen med den. Går det bara farten. Alla är inte så starka. Nej, men jag menar om du ramlar bakåt så följer den ju med. Ja, men en sån här handgagar, den måste ju fortfarande ha de här små djuren som liksom spinner runt hela... Ja, men det gör de ju även baklänges. Nej, inte om den är uppe i luften. Den får ju fart, den stannar ju inte så fort i luften. Köpte en sån så saknades det en skruv. Det var ett jättekatastrof att klippa med den. Ja, här går inte. En skruv sabbar hela klippan. Katastrof. Och har man tappat bort sitt gamla bullklot i det höga gräset, då hittar man den ganska snabbt med en sån där. Ja. Bling! Jättejobbigt. Måste alltså slipa om och ha sin. Ja. Men som sagt, den här är fantastiskt trevlig för att göra bra. Ja, så den här har ni gjort bra, grabbar. Ja, vi får väl... Kommer ni över den? Prova. Jag tänkte vi får väl åka över till dem och... dricka det de har på plats. Köra lite... Kyrkan och hatten. Kyrkan, hatten, onsdag. Ja. Ja, ni får se vad det blir. Ha det gött så länge! Ha det!